Jag är Erdal. Hur upplevde du den här matchen? Först från bänken och sen väl inom? Från bänken. Alltså, jag tycker vi spelade bra första halvlek. Men speciellt andra halvlek spelade vi mycket bra. 30 minuterna. Alltså, vi trycker på. Vi kunde göra 3-4-0 också. Men målvakten gör en stor redan mycket. Och vi får våra 3 poäng till slut. Det är det viktigaste. Ja, det var ju lite handboll första halvlek. Ja. Var det liksom meningen eller vad pratar ni om i paus? När vi går upp i anfall så är de jävligt bra på kontringar. Mm. Och vi försökte stänga deras kontringar och till slut andra halvlek så stänger vi dem mer och mer. Och jag tycker vi gör det bra. Du, bollinnehav är inte alltid det viktigaste? Nej, det är målet som räknas i fotboll. Och vi gör 1-0 målet så det är det viktigaste. Hur var inhoppet? Det var bara att komma in. Skönt att komma in. Fick några minuter och jävligt skönt att få med sig sina 3 poäng.